Chocken i SVT efter Lottas erkännande om avundsjukan i relationen med Mikael. Oj. Under lördagskvällen sändes det tredje avsnittet av säsongens Dobido, givetvis med Lasse Kronér i spetsen. Och trots att programmet sänds sedan 2005 finns det faktiskt de som inte varit med. I kvällens avsnitt gjorde Mikael Sandström debut, ihop med sambon Lotta Engberg, och visst bjöd de på sig själva. Lotta Engberg och Mikael Sandström sjunger en duett i Dobido. Ja, att Lotta är musikalisk, det vet vi. Men att Dr. Mikael hade rytmen i blodet var desto mer oväntat. Paret passade på att visa upp sig från en helt ny sida. De uppträdde i en duett. Låten Tyrturduvorna bjöd på var föga förvånande kärlekssången L.O.V.E. av Frank Sinatra, och uppträdandet var felfritt. Speciellt riktades en hel del applåder till just Mikael. Oj, oj, oj. Det är så otroligt vågat. Du har varit läkare i 36 år, och så står du nu och sjunger. Det är grymt. Bra jobbat, hyllar Lasse Kronér. Dåligt omdöme, snarare, skojar Mikael då. Det visar sig att många timmars övning låg bakom det hela. Vi har övat hemma. Mikael har dessutom övat i natt, avslöjar Lotta. Lotta Engbergs avslöjande om relationen med Dr. Mikael i SVT. Men duetten var bara en liten del av den fullspäckade timmen. Lotta och Mikael tävlade också i den populära grenen första minuten. Den går ut på att ena parten ska beskriva en låttitel med några ord, och den andra ska gissa vilken det handlar om. Då gör Lotta ett avslöjande om relationen med Mikael som får Lasse Kronér att hicka till. Lotta börjar med att ge sina ledtrådar för namnet på den låttitel hon säker. Skulle jag bli, om du var med en annan kvinna? Lasse Kronér kan inte hålla sig. Oj, hehe. Mikael har svårt att gissa rätt ord, även om han är inne på rätt sinnestillstånd. Angry, arg, superförbannad, gissar han. Lotta ger en till ledtråd, som ska visa sig vara rätt väg att gå. Det räcker att du pussar på en annan kvinna, så skulle jag bli. Avundsjuk, utbrister Mikael och kammar hem ett poäng.